Tack du. Lasse. Det var lite kall med framlamporna därför jag... Ja, jag fick reda på det igår faktiskt. Nej. Det är rätt så simpelt att byta en lampa i regel. Jag vet, men man måste kunna hjälpa dig så... Så är det. Du kan fixa med... Det kan jag göra, men... Och olja kan jag hälla i. Jag är vänskan, men alltså, jag är ledsen, jag är inte bra på det. Ja. Där det står att du återkallat körkort här. Hur kommer det sig att du har det här i, att du uppvisat körkort för mig nu och du har återkallat körkort? Det är ditt gamla körkort? Ja, okej. Okay. Varför är du ute och kör idag då? Jag måste. Tyvärr, annars får jag inte. Jag skingar det jobbet inte gjort. Ja, det är så. Jag kan tyvärr inte säga det här till chefen. Jag kan inte ha någon körkort för då har jag ingen jobb. Så jag är... Vad var det som hände när du blev av med ditt körkort då? Ja, det var någon rutinkontroll och de tyckte att jag skulle in och ge pissprov. Mm. Och det gick sådär va? Ja. Mm. Men alltså, hand upp hjärtat, när rökte du sist? För jag ser att du... Nej, alltså, jag har inte rökt idag om du tror det eller något sånt. Nej, men det var senaste gången, för det känns inte som att det var liksom ett halvår sedan. Nej, men en månad sedan då. Föraren i bilen visar sig vara ett bekant ansikte för polisen sedan tidigare. Bara för en månad sedan stoppades han av Erik och Hasse, misstänkt för droger att fylla. Vad var det för någonting du tog då? Två dagar innan så rökte jag en gräs som en kompis hämtade från Hansen. Du ska få kolla lite på min penna här bara. Ja. Är det någon annan narkotika än cannabis du har använt liksom? Nej. Prova ecstasy någon när jag var framför mig. Det var fan inget för mig. Vad sa du? När tog du senast handen på hjärtat? För en vecka sedan. En vecka sedan. 5-6 dagar. Nej, det är så här va. Jag får faktiskt inga vibbar på dina ögon. Jag har inte gjort det. Nej, jag får faktiskt inga direkta vibbar på att du skulle ha varit påverkad av THC just nu. Jag tänker inte ta in det på ett blodprov idag. Men du kommer att bli rapporterad för olovlig, alternativt grov olovlig körning idag då. Jag har ju en jolle ju. Ja, det är inget bra liksom. I ett av mannens cigarettpaket hittar Lasse cannabis. Han är ju 5 dagar sedan och han rökt. Och han hittar en jolle i fickan. Han gör inga vibbar i ögonen faktiskt. Men samtidigt så... Jag glömde den. Vi har jävligt svårt att bara negligera det här. Ja, vi får kanske ta den på 37. Jag tänkte faktiskt bara ta den på en olovlig här va? Ja. Det ger ju varken till eller från en ny drogplattfylld. När hade du senast den här åkte du? Idag sa vi, månad sedan. Kunde jag glömma den där. Ja, men det är inte så lätt. Har man ett missbruk som du har, då har man lite dålig koll på allting va? Det är inte så vad konstigt. Jobbar du med? Du är ingen dålig människa för det va? Allt i allo eller? Ja, vi hittar 2 stycken teleskopatångar i bilen också. Ja. Ja, det verkar växa lite. Verkar. Ja, det är kul. Är det dina eller? Ja, det är mina. Ja, det är bort mot knivlagen och andra farliga föremål där va? Ja, nej, men det... Varför skulle du inte... Vi tar det där i förhöret sen. Du får förklara. Fundera, du ska inte ta på dig någonting som inte är ditt. Men är du i en bil va? Och det hittas vapen. Och detta är vapen va? Då är det du som åker på det va? Batongerna är ganska enkla att få tag i. Men de är inte tillåtna. Och de är väldigt farliga. Det är samma typ av batong ungefär som vi använder. Och den går att skada folk väldigt allvarligt om man slår på fel ställen så att säga. Det går att spräcka en skalle med dem där och knäcka ben och allt möjligt. Mm. Okej, okay, då kör vi in till sjukhuset med dig. Det är där du hör hemma. Vill du se fortsättningen så kan du klicka här för att komma till hela avsnittet. Glöm inte att prenumerera på vår YouTube-kanal och det gör du via den här knappen. Vi ses! Hej då!